We hier houden boten 4-6 mannen voor je mannen. We houden daar de Nieuw-Duitsem rondje en we zijn bij Ostabatten. We gaan goede zwelmen, de rijhuisjes hier aan ons kunnen liggen handtasten. En dan ook al komen rond aan hen. We hier lukten daar zo'n wijje. Jan Bardur, je houdt als ik je nu. Jan Bardur, je nummer 8, de lukten. Oost van de baas en we zijn naar wonen. Stralen, zwaaien liggen wel wie. Zwaar dat ze daar bij mij, hè. En ze daar baten er op die mine. Zo'n nog eerder daar vreemdste. Want hier zo stralen en zo'n dat baden er nog twee op baden. Ja, wie ze daar jullie plaatsen kan daar zo dat man. Mijn lutte. En zo je lomen hier reisden. En zo je lopen. Maar nee, al die slekker zelf onder hier. Zo zoals je weet, dat een huis neer kwijt de baden. Ritterin, han fyr bare ved et rom. Kofferingen, han er ved et rom. Og Jan Bardur er ikke 8 langer. Jan Bardur er ikke 8 langer. Og de er stralen heller ikke. Men det kom til å være lykke til at de er... Ja, altså, etter lite noen av dømen, så er det tvøra baderen. Etter lite noen av dømen, så er det tvøra baderen som er 8. Tvøra baderen er 8, ja, og 6 mann er før noen i måneden. Og så ligger stralen. Det må være stralen. Det var Australien som er hånden master. Det var Australien som er hånden master. Ser ut för mig som att Sundabaden han bojar sig inte. Det kan inte passa det där. Nej, det är Sundabaden som är nummer 2. Alltså Tvörabaden nummer 1, Sundabaden nummer 2. Australien är färdiga sin rätt rum. Det är alltid att det är Janbaden som är nummer 3. Och så är det Långmur och Rottne som är nummer 4 och 5. Alltså, Tvörabaden är nummer 1 och han är skoten framför filen, Sundabaden. Och Sundabaden tar sig fram att Tvörabaden. Sundabaden tar sig fram att Tvörabaden. Men Tvörabaden är 8-1. Tvörabaden är 8-1. Då vet man att fjärna inom 1000 meter nu, vi sex manna förr och vi månen. Och där är det pura javner, Tvörabaden och Sundabaden. Och är det näkar som är på moden så är det ganska sunda baderen. Och så är det lästa till lina baden här. Så är det lästa till lina baden här. Det är under Vastlandet av Maier till där. Och det är Jambarder som är nummer 3, Strala nummer 4 och Rottne nummer 5. Och så är det Atteläst till den nästa baden här. Rittaren och Laum. Och så var det sig kvar. Nej, Rittaren och Kofferingen skulle vara. Men här är alltså en öjlig kapping med den här på främsta baden här. Och det är Sundabaden, han är halvanskoten framför det förra baden. Och så nu blev han en skot framför igen. Nu blev han en skot framför igen. Nu är Sundabaden färna till att gå. Sundabaden är färna till att gå och förra baden kommer att dra halvan Sundabaden. Förra baden ända och att dra halvan Sundabaden. Nummer 1 är Sundabaden, nummer 2 är förra baden. Han är skoten, han är... Han är väl om skoten nu att vara vattnet. Nummer 1 Sundabaden, 2 är förra vattnet. Så är det lästa att det är Jampart som är nummer 3, Strålan är nummer 4, Rottne är nummer 5, Lomer är nummer 6. Och så är det kommer Rittaren och så kommer Kofferingren. Och nu strujas där en mot vinteren och det är Sundabaden in och 8. Han är 3 kvart baslång framför förra vattnet. Tvörabaden är tvärbastlånger framför Stralarna som är nummer 3. Och så kör vi Jambarden nummer 4 och Rottne nummer 5 och Lomer nummer 6. Och så är det där. Så är det där Rittaren och så är det där Kolperingren. Och där lunches i mitten där på främsta baden här. Sundabaden är flera steg. Sundabaden är flera steg. Han är en av Boston framför det. Han är en av hela Boston framför Tvörabaden nu. Han har lagt den här dromsen till läst i mittlen, till däver i mittlen där nu. Och det är Sundabaden som är nummer 1. Och så är Tvörabaden nummer 2. Och så är det tvärtrutsiga Boston där efter till Stralarna och Jan Bard. Som är det pura Jauner, så är det mestande Boston till Rottna. Och så är det andra Boston till Archabaden, ett land, Malm. Och så är det lästade till Rittaren och lästade till Kolperingen. Vi där var Sundabaden när vi var klockstata. Han är ena Boston. Och... Ena spannet av båt vi är framöver i Tvörabaden. Tvörabaden trutsar framöver i Stralarna. Stralarna är halvanskoten framöver i Jambard. Jambard är ena Boston framöver i Rottne. Och så gäller vi ena Boston där till Lund. Så flyr det till Rittaren och flyr det till Kolperingen.
Och det blev bara långkö i mitten där på främsta baden här. Det var 500 meter rätt fram alle. Sumta baden in maten. Han är ena bostan då en skot framme vid tvöra baden nu. Tvöra baden i trutsar framme vid strålarna. Strålarna är halva bostan framme vid jambar. Jambar är skoter framme vid rottna. Rottna bostan framme vid laum. Och så flyger det lite där uppe och flyger till han är kalfringen. Vi där var minne 500 meter efter målet. Kött har vi 400 meter efter målet. Och det är Sunda Baden som är åtta. Och Sunda Baden är halva här i Boston framme vid tvöra baden. Och tvöra baden är när trotsar i Boston där framme vid strålarna. Strålarna för över ena Boston framme vid Jambard. Och här lär ligger resten i vattnet och så kommer Lomor. Halv andra Boston där mån är i mittlen Sunda Baden och tvöra baden. Tvöra baden är och kanske åtla att jag kan se Lundsen där fram. Leit sig om han färdäga på Ljursson. Nej, allt detta blir vi i stand det här. Halv andra Boston där mån är i mittlen där. Då blir det 2300 meter efter om ballen. Och kom in och den idrändar av Hultrum. Och så är Sunda baden här 300 meter efter om ballen. Nästan tvär bastlångter framme vid det tvöra baden. Och så är han nere trutsar att den är strålen av strålen är klart nummer tre nu. Och nu lejsar vi inom vattnet så kommer att han vid det. Och tar ner i jämpar och så är han i drottne och så laumer. Så är det där inne och så är det kvart ingren. Tvär bastlångter av månen, sunt av baden. Vinter bort nu är det inom baden. Nu är han tvär bastlångter, han är mer än tvär bastlångter. Tvöra baden med trutsar fyra framme vid strålarna. Strålarna vill hålla i ärde framme vid jämpar och rötta. Och så blir en bostad natten till då. Sunda baden framvägs åtta. Kom in mot mig in i kajen i Hötsjö. Till trö och en halv bostad inte måne. Trö och en halv bostad natten till partnummer kaj. Som är tvöra baden. Sunda baden vinner och i stor och stor i det. Önsken är vi om det. En tvär. Nästan trutsar Boston Dramone. Strålan är nummer tre. Och med den här trutsar skyra att den är tvöra baden. Så vantjar det vid vattnet och så går det jämbar. Så går det långt. Så går det lite. Sunda baden. Kajler och dyrtjer och vinner sig några centimeter i kvargen till ätjen. Här är trutsar Boston Dramone vid tvöra baden. Nu vill vi komma in mot Malmö med 6-0 för under mannen. Och tvöra baden är skyra framme vid strålarna. Strålan tvär framme vid rötta. Och så är ni hela ena till Jambal och en till Malmö och så bra vi skriver över Malmö. Följa löte vid 6-0 för under mannen. Det blir trutsar Boston Dramone. Och det blir Sunda Baden som för sista ramal. Och så är ni kommer tvöra baden som är med tre mål. Det är tjejden för honom. Och så är det Sunda i strålan. Och Stranton som kommer som nummer tre. Och så är det Jambal där som kommer som nummer fyra. Och så kommer Lomor som nummer 6 som alle. Och så kommer Littaren. Och han hever sin rättra mal. Och så har han kallt ringen. Och han hever sin långt. Hej, hej, här vill jag ha allt mot. Ja, vi finner det till en klar han säger till Sunda Baden. Och vad säger du nu? Jo, vi finner det till en det är just att se till Sunda Baden och det är sådär spjärn i befästningen kunde vi se igen. Det var inte särskilt jämt med de båda där. Och vi hade plötsligt Tvöra Baden, sen kom Stralan. Och så var det Jambardor och Rottne och Lomor och Ryttaren. Och så Kalfringer som kör nu. Och så för Kalfringer att komma mal för det löte. Och vi kommer stärfästa till att Sunda Baden, han skorrar i tjej stil, ja, så han kommer på 3.30 och Tvöra Baden skorrar i 5, så han kommer på 25, så här är 8 stil, Ammoni i mitten där, nu tvärstav nu, ett, och i Kappingen, den följarmästare Skappen. Lidfärna ut av 1500 meter, Ammoni, ena för ett sätt, till 8 manna förnämnd, och säger i Örebor och Arjabor.